Oliver Ingrossos flickvän flyttar ut, beslutet efter att Pernilla blivit farmor. Oliver Ingrossos flickvän Zoe Faye Brown har nu fattat ett stort beslut. Pernilla Wahlgren har alltid varit tydlig med att familjen betyder allt för henne. Därför var det med skutt i stegen som hon lyckligt kunde konstatera att sonen Oliver Ingrosso skulle bli pappa. Jag har faktiskt längtat efter att få bli farmor eller mormor, så att jag kommer få gosa med en liten bebis igen, och att få se min son bli pappa, det är jättestort, sa hon till Svensk Dam förra sommaren. Pernilla Wahlgrens glädje. I september kom så äntligen glädjebeskedet. Oliver Ingrosso och flickvännen Zoe Faye Brown hade välkomnat en son till världen, och Pernilla hade blivit farmor för första gången. Carly Ennio Brown Ingrosso, skrev Zoe Faye på sin Instagram-story till en underbar bild på lillpojken. Oliver sålde sin lägenhet. Sedan dess har Oliver och Zoe försökt anpassa sig till livet som nyblivna småbarnsföräldrar. Oliver har bestämt sig för att flytta och sålt en lägenhet på 36 kvadratmeter på Strandvägen han bott i sedan han var 16 år. Oliver bekräftade efter nyår att han och Zoe hittat en ny lägenhet. Känns skumt som bara den, men nu är det familj och större är inskaffat, skrev han på Instagram. Zoe flyttar. Nu försöker Zoe göra samma sak som Oliver. Den 24 mars är det dags för visning och förhoppningen är att lägenheten på 19 kvadratmeter, belägen i hjärtat av Södermalm i Stockholm, ska finna en ny ägare. Hon tar dessutom hjälp av samma mäklare som sålde Oliver Ingrossos lägenhet. Jag sålde den förra lägenheten också, så nu hoppas vi att även denna går bra, skriver mäklaren i ett sms till Nyheter 24.